Sandgren, vad gör du? Va? Vad fan gör du? Vadå? Ja, men du tog ju mina pengar. Nej. Jo, det gjorde du. Jag såg ju det. Nej, men det här är mina pengar. Du förstår, automaten är försenad. Den ligger ett snäpp efter. Så nästa gång kommer dina pengar. Det var det dummaste jag hört. Kan jag få hit mina pengar nu? Alltså, du kan gå in på banken och fråga om du inte tror mig. Men alltså, jag har väldigt bråttom. Jag har inte tid med det här. Men lägg av nu. Jag knappade in 500 kronor. Det där är mina pengar. Vill du att jag ringer polisen, eller? Nej. Nej, jag tror en rövare. Jag bara chansar. Går det så går det. Du tar inte illa upp, eller hur? Jag såg en öppning och så högg jag till. Ja, ja. Hell no.